Har ni någon speciellt fråga? Nej, inte mycket. Nej, men gud vad bra. Kan inte ni springa över gatan bara och hämta maten och så och kommer ni tillbaka här? Koden är 0321. Gatan. Så mycket hon partade. Ja. Part. Ja, det måste vara fest någonstans. Kalas? Mm. Kan jag tycka om kalas? Ja, det var ju något med maten. Ja, det var. Ja. Det var länge sedan vi åt. Det var det. Och Jesus, vad hungrig jag är. Blöda lite i magen. Ja. Nu ska vi, vänta. Mm. Nu ska vi bara komma ihåg koden. Sen blir det mat. Just det. Ja. Kommer du ihåg koden? Jag? Men det är du som fick uppgift att handla reda på det här. Tog det? Ja. Jaha. Jaha, då är det väl bara det att spotta i nävarna. Ja, mm. Ja, det.